Ni får jobbet som hästbajsplockare. Va? Det här är historien om hur jag träffade mina bästa vänner, Dag och just det, Morgan! Det var en sommar då allting hände. Det var spännande. Det var ganska pajigt. Och ibland läskigt. Han är min! Och mitt i alltihopa blev jag kär i Dag. Se, så gullig han är. Och sen blev vi jagade och en ny cirkus kom till stan och pappa blev en svan och vi sprang in i stor skog och Dag... Jag hinner inte berätta allting nu, men jag lovar att göra det i filmen Cirkus Imago, en chans på miljonen. Där ska ni få veta allt om vad som hände den där fantastiska sommaren. Vi ses då!